Idag, Simon, så ska vi snacka om 7 chefiga tips för att vinna större affärer smartare. Jag har en post på LinkedIn här som fick sjukt bra respons. Jag gjorde det här i text, så jag tänkte göra delar av det. Nej, men jag tänkte göra det i film också, bara för att det är så himla avgörande. Ska du sitta där? Ja, men om det blir bra. Om jag inte ser tjock ut och säger... Jobbar du inom business to business? Jag hoppas att du jobbar inom business to business. Det här är inte marketing, det här är inte försäljning. Det här är hur du bygger ett starkt bolag. Hur du blir framgångsrik inom business to business. Och de som är mest framgångsrika, de jobbar så här. Det är bara det att det är typ 1% som jobbar så här. De flesta, de fattar inte det. Vi har ett koncept som, eller vi har en filosofi rättare sagt, som vi kallar partnerkundfilosofin. Det vill säga att de viktigaste kunderna som du har, det är som ett partnerskap, precis som den partner som du är gift med, hon eller han, eller ihop med, eller sambo med, eller hur du nu har dina relationer. Tyvärr så är det många företag, de tänker inte så, utan de tänker lite mer one night stand. En riktigt stark relation, den bygger faktiskt på win-win. Det finns egentligen då 3 processer som man behöver bemästra i det här. Och den första är att dina befintliga partnerkunder är fans. Det vill säga dina viktigaste kunder. Och är du ett business-to-business-bolag, då kanske du har 5 stycken sådana, eller 3 stycken sådana, eller du kanske har 80 stycken sådana, men du har väldigt sällan 500. De bolagen som har 500 eller 5000, de riktas inte den här videon till, så att ni kan stänga av nu. Ni andra där som har så här, ni ska fortsätta lyssna, för this will change your life när du gör det här på riktigt. När de här kunderna är fans, dina viktigaste partnerkunder, då kommer nästa steg, och det är att säga så här: okej, vilka kunder har vi skulle kunna vara en sån här partnerkund, men som inte är det än, men som fortfarande är en befintlig kund. De kunderna, de ska vi uppgradera till partnerkunder. Och den tredje processen är att säga så här: okej, vilka potentiella kunder finns det som vi inte jobbar med idag, eller vi kanske jobbar med tidigare, som har potential att bli en partnerkund. Och att det man gör då i sekvens, det är att lägga fokus med operations, marknad och sälj tillsammans för att driva de här 3 processerna. Och vår rekommendation är det att om du inte har fått till den första bra, skit i de andra innan du har gjort det, för att annars så kommer du få ett problem. För att det som många gör, som är ett major, major, major mistake, det är att de säger så här: okej, men vi har en koncentrationsrisk bland våra kunder. Och det betyder att vi har få kunder som står för en stor del av intäkterna. Och problemet med det är att man säger, vi måste jaga nytt. Men då har man missnöjda, viktiga kunder som sen säger så här: vet du vad, de här fokuserar ändå på oss. Vi drar. Tjoff! Så bara sticker de. Och sen så realiseras den här koncentrationsrisken. Och det är ju helt värdelöst, eller hur? När man då ska gå på nya kunder, så vänd på tratten. Istället för många pratar om så här: okej, men det är den här marknaden vi riktar oss till. Vi ska generera leads. Vem fan bryr sig om leads? Okej, men det kan ju vara bra. Men det är ju inte det som är det viktiga. Det viktiga är ju vem. Så att välj ut dem då. 100-250 befintliga potentiella kunderna som ni ska rikta er till. Och sen så vänder du på tratten och säger: okej, vilka 500-1500 personer är det som blir viktigast där? Och så riktar ni alla era resurser mot de här 500-1500 personerna. Och när ni gör det så kommer hela bolaget transformeras. Det här, de flesta, de fattar inte det här, utan de säger så här: men en affär, en kund, en intäkt. Det är ju så mycket skitsnack. De bästa bolagen, de fattar att det finns skillnad på intäkt och intäkt. En intäkt som inte kommer från en partnerkund är inte alls en lika bra intäkt. Trots det så lägger man en massa resurser på att bara driva intäkt istället för att driva andelen intäkt av sina partnerkunder. Den fjärde punkten, det är att du ser till att ha en lista med namn, mobilnummer, mailadress, du har dem på LinkedIn, intressen, alla de grejerna på de här 1500 personerna. Men det är ju en av de viktigaste tillgångarna ni har i ert bolag. Oavsett om ni omsätter 15 miljoner eller 15 miljarder, så är de här personerna ner på individnivå grejen. Och det är det här alla missar. Det är det att de utgår från en målgrupp, från ett lead, inte från den här listan. Punkt nummer 5. Dela inte på en sån tid. Punkt nummer 5. Har du tagit en grogg för mycket någon gång? Du kanske inte dricker. Jag dricker väldigt lite. Men jag har någon gång, kanske för länge sedan, när jag drack mer. Då
då tog jag en grogg för mycket för jag hade problem med ont i magen eller någonting. Jag var lite deppig. Tänk så här, för de här 1500 personerna, när de tar en grogg för mycket, för de har ont i magen och liksom vill glömma och inte kan sova riktigt, och ligger uppe och tittar upp i taket på takbjälkarna och bara, åh, jag vill inte... Vad är det de tänker på då? Då måste det finnas... En cure? Ja, exakt. Ja, exakt. Men det vi säljer och det hela erbjudandet baserar sig på, det är ju det här ont i magen och helvetet, Simon. Ni ska ju basera ert erbjudande på vad då? På det här helvetet som de vill undvika och himlen som de vill skapa. Inte på produkten, för det är ingen som bryr sig om produkten eller lösningen och sådär. Inte i samma utsträckning alls. Det sjätte tipset, det är att riv barriärerna mellan marknad och sälj. Jag blir så trött. Så folk säger så här, ja men vet du vad, vi har marknad, de är här och säljer här. Och sen så har vi en säljchef och en marknadschef. Alltså, ja, jag vet inte vad. När jag skriver ett inlägg, eller en av mina kollegor skriver ett inlägg på LinkedIn som genererar 10 stycken leads på nya kunder. Eller att jag har 5 stycken befintliga kunder som vill köpa någonting av oss inom ramen för ett partnersamarbete. Var det marknad eller sälj som gjorde det? Att jag formulerade de grejerna, var det marknad eller sälj? Att det framfördes på ett sätt, var det marknad eller sälj? Nej, men det är ju samma sak. Och det gör också, om du inte har gjort det, gå in på nextstate.se, för att där finns det en massa artiklar om allt det här, så du kan fördjupa dig i de här grejerna. Hur som helst så behöver ni riva barriären mellan marknad och sälj. Marknad är sälj, sälj är marknad. Och det är bara get over it och start the change. Do it. Det sjunde tipset som också var, det är ju samma tips där som jag gav i skriven format som varit väldigt, väldigt populärt. Och det är att om du behöver hjälp, ja men hör av dig. Skriv till mig eller till min kollega Kristina, eller gå in och konsumera det innehållet som finns i våra kanaler. Så att vi är väldigt hjälpsamma i det vi kommunicerar, för vi tror att man kan prata om väldigt mycket grejer, men någonting som aldrig går ur tiden, det är att vara riktigt vass på att addera värde. Och det vårat hela tiden, vår prioritering och vårt mål är, det är att addera värde inom ramen för dig som vill vinna större affärer smartare, som har de här färre, viktigare partnerkunderna och vill bygga bolaget kring det, oavsett om du är lite mindre bolag eller om du är ett större bolag. Nu har du fått 7 riktigt chefiga tips på att bygga ert business-to-business-bolag. Vilket av de här tipsen tycker du är bäst och viktigast? Och vilket tycker du är sämst? Är det något du inte tycker hör hemma? Och hjälp till att kommentera och diskutera så vi får en sjukt kul dialog här på LinkedIn också förresten. Vi ses. Tja. Och då kan du kanske klippa in den här bilden också.